Hejsan, hejsan och varmt välkomna hit. Nu tänker ni, men Thomas, skulle du sa ju att du inte skulle göra någon video förrän efter jul eller efter nyår. Nej, men det är ju för fan jul idag, så jag tänkte bara önska er en riktigt god jul från mig. Och tänkte bara säga att överraskningen är på gång, så vi får väl se då den kommer ut, den videon. Men som sagt, det här blir ingen lång video, jag tänkte bara önska er alla en riktigt god jul. Och ett gott nytt år om jag inte gör någon video då. Men, som sagt var, ser ni fram emot överraskningen? Så ni vet vad ni ska göra. Nej, men som sagt var, prenumerera inte på mig, gör gärna det. Jag ser att vi är snart på 300 prenumeranter. Helt awesome. Helt toppen. Jajamän. Men som sagt var, god jul på er. Och vi syns då jag ska göra överraskningsvideon. Så prenumerera inte på mig. Gör gärna det. Tryck på ringklockan så får ni notiser när jag går live. Eller lägger upp en video. Så syns vi sen. Jajamän. Hoj.